a cabeza aquella final de Copa Libertadores jugando él con Santos, que se consagran campeones contra Peñarol de Montevideo en el Centenario. Si puedes jugar ahí y aguantas lo que pasa ahí, estás preparado para todo. Cuéntame, Ricardo. Y ahora sí, con ese enfrentamiento. Ibrahimovic and Lukaku exchanging words. Ibrahimovic. Larsson förbi Vidal. Sanchez var nästa att möta och då vinner Sverige frisparken. Och Larsson har synpunkter på att han var sen in i den där situationen. Sanchez, ett par tre rödklädda kommer och tycker Larsson ska lugna sig. Så det är Isla som har tagit en lång löpning för att komma dit. Där var en rejäl tackling av Durmaz på Gareth Bale och det gillar inte den walesiska bänken. Nej, den var sen. Just getting a little frayed in there. Oh, now then. Guidetti's gone down. And the... La pide Vázquez, prefieren por el centro, remate, gol! Patisk i sådana fall, Jesper. Ja, lite grann. Kombobia hakas upp och är riktigt förbaskad. Han är ur balans. Och så skickar han på en knuff på John Guidetti. Som är... Lugnt, svenska spelare. Jajamän. Det där borde kunna innebära ett rött kort i och med att reaktionen...